1 oktober. Jag lämnar nu Persikolandet ombord på nattåget. Säsongen är över. De sista persikorna har skördats. Fallfrukten har förts bort. Och säsongsarbetarna har dragit vidare. Det enda som är kvar är den söta lukten av jäst frukt som hänger i luften. Också den snart ett minne blott när ponentvinden för med sig hösten. Egentligen har det väl inte gått varken bättre eller sämre än någon annan gång jag har varit här. Jag har lärt känna en plats och de människor som befolkar den. En plats i periferin. Alla dessa människoöden som korsat min väg kommer jag att bära med mig. Även om de inte fastnade mer än som flyktiga skuggor i min kamera. Tredje april. Så här års brukar fruktträden blomma. Blicken drunknar i ett hav av rosa blommor så sträcker det ut sig mot horisonten. Jag har rest samma väg som frukten far, men i motsatt riktning, från Kalmar till Geida. Jag vill göra en film om de osynliggjorda människorna i ett jordbruk som exploaterar människor och miljö. En film om de 150 000 säsongsarbetarna som sliter på fälten i Spanien varje år. En film om var vår frukt kommer ifrån. Men i Geida är det dimma. Och upp till 80% av frukten kan ha skadats av frost i år. 25 maj. Nectarina, pero es imposible que haya nadie aquí de Paraguay. Que no están. Pues esta es una zona que ha quedado. 15 días que sí. Aquí sí que tenemos que venir porque es una zona que ha quedado fruta. Y ya nos dijo uno que estuvimos hablando que por arriba había bastante, que por aquí abajo había mucha menos. Es que no se ve nadie cogiendo estos, ¿no? Cerezo. Que no es, claro, bueno, Eso es cogido, aquí abajo estos no tienen nada y si tienen son muy verdes. Eso es albaricoque, que ya debe estar cogido. Esto no se ha cogido, Rodri. No, La hierba te lo dice. Digo los albaricoques. No digo que no se han cogido porque la hierba te lo dice, estaría picada si tuvieran gente. Säsongen skulle ha börjat nu, men det finns ingen frukt att plocka. Jag fick följa med Xavi och Rodri från fackförbundet Unión General de Trabajadores på deras runda genom fälten och byarna. Vi letar efter säsongsarbetare som kan behöva juridisk hjälp. Men vi hittar inga. Lägren och de nedgångna skjulen och byggnaderna där de brukar bo står tomma. Xavi och Rodri berättar att den typiska bonden vi ser på reklamfilmer och mysiga bilder i affären, bonden som namnger alla sina kor och plockar persikor med hela familjen med ett leende på läpparna,
finns i princip inte längre. De stora företagen köper upp all mark. De letar efter kryphål för att dra ner kostnaderna och maximera vinsten. De skapar egna, falska bemanningsföretag för att outsourca arbetarnas kontrakt. De tvingar dem att jobba 10 timmars pass, men betalar bara för 8. De drar av från den redan låga lönen för boende i överbefolkade och hälsovådliga bostäder, ofta placerade flera mil bort i grannregionen för att försvåra inspektionerna. Eller så erbjuder de inget boende alls, även om det strider mot lagen. De låter papperslösa migranter jobba svart för 2 eller 3 euro i timmen ibland. Med 2 arbetsinspektörer i regionen är det nästan omöjligt att sätta dit någon. –17 juni. Där nere i gränderna, bakom fotbollsplanen, längs med landsvägen, rör sig knappt synliga skuggor i gryningen. Snart slukas de av fälten och försvinner in under det mörka lövverket, så som deras bröder och systrar slukades av havet. Jag har sovit med dem på stengolvet i församlingen i 4 nätter nu. Med de få som ändå kommit hit i hopp om att hitta något. När solen går ner kommer de tillbaka och berättar sina historier för mig. Me llamo Amadou Tijan Balde, soy de Guinea-Bissau. Como un temporero te puedo decir todos los días son durísimos. Primeros tiempos no sabía nada de fruta. Pumpa me he salido en la carretera a encontrar con un chico catalán. Oye, ¿que buscas trabajo? Le he dicho sí. Yo quiero 2 chicos. Le he dicho yo tengo 3. ¿Quieres? Vamos. Pum. Hemos entrado en un campo de melocotones. Madre mía. Yo a correr con mi camiseta manga corta. Llegó un momento que hace un calor que flipas. Ha llegado un momento, he quitado la camisa y hay frutas que pican. De estos polvos de árbol, tipo melocotones, que, madre mía, tienes que llevar mangas largas para proteger, porque si te cae mucho en el cuerpo tienes que rascar hasta que quitas tu piel, ¿eh? Con mi camiseta manga corta. He ido a luchar, he vuelto, pero no paraba. He puesto, el chico me ha traído crema, rascar mi cuerpo. Es muy duro. Imagina, a veces hay otros que hacen 9 horas, hay otros que hacen 9:30 hasta 10. Pero de pie, con cubos, llenar cubos y bajar, subir, bajar. Hay campos que tienen montañas, ¿sabes? Es muy duro. La vida en el campo es durísimo. En campo nada no es fácil. –28 juli. Amadou vill inte vara med i bild. Det vill ingen annan av dem som jag har träffat heller. Falilu, Suleiman, Buba, Niño Viejo, Bambo, Alfa, Mohammed, Adif, Konate, Ibrahim, Ibu, Isa, Said, Abdel, Aziz. De säger att de inte har någonting att vara stolta över. Det enda jag kan filma är spåren efter dem.